Inga dåliga grejer det här. Hangarfartyg. Jag har hemma under sommaren. Vad sa du? Jag har hemma under sommaren. Ja. Jag har sommaren.
då precis så fint på bilen. Det var bara att du hade alltså. Det var ett vaxelgrej, men i hjulet. Och det hade jag hade sett. Så bilen stod bara och tittade. Det vet inte jag om det var en sån på att du var ballad i. Väldigt populär. Är ni här eller? Ja, vi ska ta en. Hej, vad är det här för pärla? Det är en 1960 Model Moskvich. Ja. Som jag har hittat på en loga. Den har stått i 26 år. Så bara renoverat bremser på den och inte gjort något annat. Bara kört. Går som en klocka. Oj, oj, oj. Och den är helt original? Helt original, ja. Fantastiskt. Ingenting bytt, bara däcka och lite avgas. Ja, ja, det är sån här slitage. Ja. Så är den helt original. Ja, underbart. Tack så.
Är den här modellen ett Fiat detta eller? Det är egen. Nej, det är ladan där uppe. Ja, det är det. Och detta här är, vad fan heter det här? Mosby. Och är det en mammut med sig där? Nej, men du vet, det är... Jag såg att det var en på salu i tidningen, 7 miljoner. Det var en gång, hjälp mig att lägga upp dem här, va? Efter... Det var ju 2,70. Men 2,70? Det var ju bra, hon innan 9,50.
Jag kanske kan låna en av dig. Vi hade en kvinna. Hallå!